Jag ska bestämma sambandet mellan vinklarna X och Y. Och då är det är så här att Den här vinkeln Y den är yttervinkel till de här båda vinklarna. Så jag skriver här då att yttervinkelsatsen ger att den här vinkeln Y här. är detsamma som de här två tillsammans. Så 2x plus x så y är lika med tre stycken x och där har jag då mitt samband.